Men när han väl bor i en svamp, då vill han ju inte bo i svampen längre, för han bor ju redan där. Precis. Och då är det kört. Nu är jag på minus 70, men här är ingenting. Det är bara fortsätta. Alltså kolla, för på höger sida kommer det vara en dörr. Okej. Okay. Men det var ju den jag såg innan kanske. Det ska vara en trappa neråt också. Okej, okay. Då var den rätt. Men där är den. Det var lite off dock. Här står, ja, där stod fint. Och då bara står, nu ruffar jag, så. Ner. Nu måste jag hälsa dig väl. Kevins hål. Vänster. Springa, springa, springa. Ner. Springa. Alltså det här är typ jätte... Ja, ja, jag går ner i helvetet då. Jag vill bo i en svamp. Nu ska du ut ur helvetet när du är klar. Ja. Ja, där är den. Här är en massa kistor. Massa zombie-mat. Mm. Zombie-mat. Ska nog plocka med mig lite sånt. Kan vara bra att ha. Kan vara bra att ha zombie-mat. Vad står du här? Marcus privata guldfarm. Va? Ja. Ja, men varför har du då byggt den precis här framför? Det är dumt. För att så fort folk går in och ut ur portalen. Hej! Hej. Vänta, jag har en sak till dig. Jag har två saker till mig. Där får du en. Hej! Ja! Jag får en till. Nej, men vet du det? Varje gång någon går in och ut ur Nether så kör de ju igång farmen. Så exploderar de. Mm. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt på 90GQ. Hej! Jag är här med Roxasu, a.k.a. Pixelpai, a.k.a. Jakob, a.k.a. Gud över världen. Ja, oh, tack så mycket. Är jag Gud? Ja, men det blir bra. Så, där borta är Ella. Ja, jag AFK. Såg det. Jag blev jätterädd. Kolla, vad läskigt det ser ut när hon står där med blommor i håret vid blommorna. Hon bara, jag ska mörda er och sätta er i mitt hår. Vem är det som har satt blommorna runt henne? För jag gissar på att det inte är hon. Det är jag. Alltså, hon stod först uppe på det där trädet. Sen så puttade jag henne ner här, för vi har så här regeneration-grej. Oj, nu lever hon. Nej, vad läskigt. Nej, men hon, så liksom puttade jag ner henne så här. Och så vaknade hon till när hon var här. För annars, hon tog ju en skada av att jag puttade ner henne hela vägen. Så tänkte jag ställa henne här med blommor, men hon vaknade. Men ja. Kom så hjälper vi till. Eller jag kan visa det här först. Kom hit. Jag vet inte vad som händer. Kom hit. Här kan du köpa en lägenhet kanske. Om oj. Du vill. Här inne. Här inne. Inte så mycket privacy. Väldigt mycket fönster. Ja, men vad fan. Men jag kan ju inte... Du vet, när jag är ensam så brukar jag gilla att gå runt naken. Så det här är ju inte alls bra. Här är mitt rum som bara jag... Du bara skiter i det. Jag gillar det här liksom... Det här är min lägenhet med ett fönster ut till kafeterian. Det där är ju jättedumt. Då liksom in här också. Faktiskt inte... Jag hade förstått om fönstret var här liksom alltså framför countern. Men du har verkligen ett fönster som går bakom countern. Fast grejen är att det är typ mitt café. Alltså det är jag som kommer sälja gratis kakor. Men då får du ha en dörr in typ. För du kan inte hoppa över så här. Nej, det borde jag ha som förslag faktiskt. Ja. Och sen så här nere kan man gå ner. Oj, vad bra. Och här så kommer man kunna gå bakom. What? Och här är min butik. Det verkar så här en provisorisk butik. Det var jättestor yta. Och sen så min butik, jag har bara byggt väggar som ska så här göra så att man kan stå här inne liksom och bara... Det ser jättemysigt ut. Men så fort man går bakom så bara... Jaha. Det är så himla ful bygge. Nej, men jag gillade det. Det var jättesexigt. Det var fantastiskt. Ja, visst var det. Och sen så kan man gå upp här. Det får man inte göra. Och så kan man bara danne och spela på lotteri. Nu är vi jätte... Nu ska jag säga vara lite stygg eftersom du kommer ju inte kunna vara med på lotteriet på fredag, eller hur? Ja, så då, gå ner. Nej, jag vägrar. Jo, gå ner dit. Hoppa ner här. Ja, men förlåt. Gå där. Hoppa ner från scenen. Eller ja, där också. Au. Och sen så gå in i dörren där. Där borta. Ja, men jag har inga diamanter på mig. Nej, men det behöver inte. Men gud, vad taskigt. Du kommer inte vinna någonting om du vinner. Nej, men okej. Okay. Det är bara för att du ska få veta hur det är. Okej? Okay? Ja, jag vill veta vad det är.
Okej. Nu kan du trycka på knappen där. Ja, jag vill trycka på knappen. Ska vi visa hur det går till här. Och nu när du trycker på knappen så 9 diamanter har du vunnit. Oh my god, ge mig en diamant då. Okej, 9 diamanter. Nu ska du få multiplicera det. Oh my god. Så vi tömmer skärmen. Och sen gör vi till 1-8 slumpning. Nej, och så. Jag kommer vinna så mycket. 9 gånger, vad då för någonting? Jag trycker. Tryck. Ja. Oh. Ja. Oh. Oh. 8. Oh my god. 9 gånger, vad är det? Det är väldigt mycket. Vänta, jag vet inte. Det är väldigt, väldigt många. 72. 72 ja. Diamanter. Men varför var jag... Åh, det kommer att vara för. Det kommer att vara för riktigt nu. Nej, jag kan inte gå ut. Åh oh, nej, jag är inlåst. Nej. Du kan gå ut nu. Jag öppnar det. Oh, ja, tack. Ja men vad fan? Nu blir jag jättedeppig. Du ska veta, vet du hur det gick för mig när jag var med och tävlade? Nej. För det börjar ju med att man satsar en diamant, så lägger man den i en av de här och skriver sitt namn på. Ja. Och jag satsade på härliga nummer 8. Och det blev nummer 8. Och jag bara... Så jag fick springa upp dit på scenen. Och jag klickade. Och vet du vad jag fick? 0. Nej, jag tror jag fick typ 1. Alltså minst man kan få 1. Eller jag fick typ 3 eller något sånt där. Alltså vilket fall som helst. Och sen så fick jag multiplicera det. Och så fick jag typ så här 5 eller någonting. Jag bara... Och sen så fick jag typ så här göra en extra grej. Vilket fall som helst. Jag fick sammanlagt 9. Och så körde jag kvitt eller dubbelt så förlorade jag allt. Så det var ingen kul dag för mig. Det var ju trevligt. Nej, jag hade inte. Vunnit 72 diamanter. Du hade vunnit 72 diamanter. Tråkigt för dig. Det var rätt. Här inne kommer det vara ett kasino. Oj, får man göra sånt? Där är en creeper. Åh, oh, var varför är han? Är en creeper? Jag ser han inte där. Han är här, kolla. Jaha. Ja, men hej! Han kommer inte loss. Hej! Hej, kom då, pussa honom. Slå inte ihjäl honom, låt honom bo där. Han är lite som en fågel som har kommit in i huset. Han kommer typ inte sprängas. Liksom. Jag bara slår honom men det händer ingenting. Men slå inte honom. Danne? Men det är ju som att han har byggt ett hus där. Han har liksom, han är en liten fågel. En liten fågel. En liten fågel. Han är en sån här fågelmamma som bara... Som brukar fastna i ett tak. Man bara, okej. Okay. Ja, men precis. Som liksom bor där och så tittar man och man bara... Åh! Do-do-do. Kolla, han tittar fram där. Han bara... Han bara, hallå! Han är jättesöt. Det kanske är en övervakningskamera. Det hade varit jättebra om det var en liten creeperfågel. Varför finns det inte creeperfåglar som liksom flyger runt och springs? Åh! Oh, det hade varit hur coolt som helst att göra typ fällor med sådana. Men så går det inte. De vill inte att man ska ha det kul när man spelar Minecraft. Ja, just det. Där är min leveranslåda. Alltid klockan 22.04. Eller är det senast? Alltid klockan 22.04, 55. Aldrig annars. Okej. Okay. Nej, det var då leveransen skedde. Oj. Ja! Creeper, creeper! Han ska där, oj. Där är han. Hej! Han bor där uppe. Men vadå? Det var kul! Han blev jätteledsen över att det inte var mer. Jag kan ge dig en kram. Jag kan ge dig en kram. Jag ska krama dig. Oj! Så. Kan man spränga saker? Nej. Jag vet inte. Det skulle jag aldrig göra. För jag fick för mig att ni hade stängt av det typ. Att man inte kan spränga grejer. I alla fall creepers spränger inte saker. De spränger inte sönder saker, nej. Nej. Men jag tänkte TNT kanske gör det. Det gör det. Jaha, vad taskigt. Så spräng ingenting. Nej, jag ska inte springa någonting. Det vore väldigt nedåt. Du ramlar ner.
Jag vann. Så. Nu ska vi gå vidare. Nu ska vi gå vidare. Vem vill vara med? Vänta, han ska inte döda Creeper nu. Nej, bra. Okej, nu ska vi gå vidare. Vem vill vara med? Vem vill vara med? Ingen. Här är en grotta. Världens minsta. Mm. Det där var jättekonstigt. Varför var det en massa lådor där? För att de inför första lotteriet så låg de mitt framför scenen och det var inte så kul. Ja, okej. Okay. Nu ska vi mot centrum. Jag följer. Jag följer! Nu blir det långsamt helt plötsligt. Här, om du vill köpa ull, kan du göra det i min ullbutik. Evelins ull. Du har liksom ull överallt. Nej, men du har grejer. Jag vet, jag säljer saker överallt. Jaha. Oj. Vad fan. Ja, det är bara du som tjänar pengar. Nej. Marcus säljer för Nirethias kommun, så säljer han plots. Så typ här uppe. Du kan fixa lite... Manis. Fixa lite manis, så kan du köpa den här plotten för 115 diamanter. Det var dyrt. Det var en fin plott. Ja, det var en fin plott. Men det kommer jag inte ha pengar till någonsin. Åh, jag kommer gråta. Den är dödade creepern. Hur vågar han? Jättaskigt. Elaka pojke. Här säljer jag. Nu ska jag inte jag som säljer. Nej, jag tänkte det. Oj, för iron. Ja. Det var ju trevligt. Men det finns ingenting i kistorna. Det finns bara fire resistance. Ach, det behöver jag inte. Jag hatar eld. Men jag tycker det är skönt. Du hatar eld, men du tycker det är skönt. Det är fint. Eller hur? Han var en fågel. Han var en fågel. Han var en fågel. Han var en fågel. Nu ska du hjälpa mig här, Jakob. Åh, nej. Måste vi tillbaka till... Nu är hon inte här. Nu ska vi gå hela vägen igenom. Eller nu ska... Ja, bra. Nu är hon där igen. Nu ska vi gå hela vägen till Norrendor. Åh, nej. Det kommer ta så lång tid. Vad har du durat mig in i nu? Vad tycker du om det här? Det här är typ den designen jag tänker. Någonting så här sten och orange clay. Ja. Var det fint? Ja, men varför? varför inte? Vad är tanken? Det är bara en tunnel. Jaha, det är bara en tunnel. Okej. Okay. Ja. Innan var det en ful sten och dirt tunnel. De hade bara grävt ut. Ja, okej. Okay. Nej, det kanske inte är så roligt. Så det ska du göra genom hela skiten, eller vadå? Ja, bara här. Det går ju fort. Det är ju bara liksom orange clay och vanlig sten. Ja, vanlig sten. Jag har ingen sten på mig. Om du hade sagt det så kunde jag ha haft med mig sten. Så har du sten på dig? Jag har 7 stenar. Varsågod. Det räcker precis. Ja, men vi har allting här förutom clay. Så det ska vi fixa. Vi hade kunnat sticka till mesan och fixa clay. Vad fan blev du av? Jag sprang in i min shop. Åh, nej. Jag tappar bort dig. Jag kommer tillbaks. Det är chill. Jag vet precis vad jag ska göra. Var tog du vägen? Nej, men jag är kvar här i tunneln. Aha, okay. Jag är rädd. Jag kommer. Jag är rädd. Jag vet inte vad jag ska bli av. Hjälp. Oh, där är du. Hade du tänkt att det skulle vara fullt hela här eller ville ha fönster eller någonting sånt? Jag funderar på fönster för att det ska se lite öppet och mysigt ut. Mysigt. Men där kanske du inte behöver ha det. Nej. Där du la dem. Den det ska jag inte ha. Det sa jag aldrig. Nej, men shh. Tyst. Ska det vara sånt med på alla jag vet, inte, jag vet inte om det ska vara stone eller om jag ska liksom bara fylla igen det med typ sånt här. Och det workbench. Kanske någon lampa. Någon lampa. Jag vet inte. Här tänkte jag kanske ha glas i tak. Glas i tak. Det kan ju vara mysigt. Det kan vara mysigt. Om man vill. Om man så vill. Ja, precis. Och jag vill. Och det är det du vill. Ska det vara sånt med... Vad fan blir det? Sex mellan varje. Så där liksom bara så. Det är bara för att det var det du hade. Nej, jag hade 7. Här, du kan få sten. Ja. Ja, jag kan så här fylla, jag kan lägga så här orange grejer och sen så kan du så här fylla igen med sten. Ja.
Men är det ett bra mellanrum här? För här kommer det vara en sån här, tror jag. Ja. Nej, nej. Det blev fel. Tror jag. Eller? Nej, jo. Va? Vänta. Hur räknar jag fel nu? Vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej, det gjorde jag inte. 1, 2, 3, 4. Det är för att det är 5 här. 6. Men ska jag förkorta den här tunneln ett steg? Så blir det som den här. För här är det 5. Ja, jo, men gör det. Gör det förresten. Gör det, ja, det är enkla lösningen. Men vänta. Måste bara... Okej, 5. Ja, men 5. 5 blir bra. För det, då kan man ju ta, just det, clay, det får man hugga sådär, puff. Då sten liksom. Ja, men... jag har inget precis, seriöst. Jag glömde ironet hemma, okej? Okay? Det är så jävla lätt alltid. Det finns gratis iron annars. Ja, tog jag på fest. Gratis iron? Ja, iron pickaxes. Så du menar att jag letade efter iron i helt onödan? Inte helt onödan. Alla får inte ta. Det är bara lite onödigt. Alla får inte ta. Det är bara de som är snälla som får. Ja, men jaha. Det är lite sådär smått. nu ska vi se. Så gör vi sådär och så. Jag hämtar lite pickaxes. Okej. Okay. Så. Men nu kan du lägga in söta ljus här inne. Om ljus. Du vill. Om du har, jag vet inte. Du menar så redstone-lampor typ? Ja, eller glowstone, jag vet inte. Om du bara känner för glowstone kan du sätta dem där i mitten. För då blir det ju kanske fint. Det, du har rätt, redstone-lampor kan vara mysigt. Det kan vara mysigt. Detta är mystunneln. Så, I'm breaking efficiency. Inte fortune. Efficiency. Så. Efficiency. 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 Men varför gjorde jag så? Gjorde du så? Nej, jag orkar inte. Jag undrade varför jag gjorde så här när jag bara liksom... Jag skulle inte göra så där. Nu blev allting fel. Här har du mer sten. Så. Va? Vad var sten? Här. Mamma? Åh, tack. Mamma? Nej, mamma? Pappa? Pappa! Okej. Okay. Ja, allt under kontroll. Det hade varit rätt så mysigt egentligen att ha så in här. Och här har vi såna lampor. Ja. Och där är så här små... Oj. Damn it. Så här fönstergrejer. Så bara öppnar man fönstret och bara... Ha, what a beautiful morning. Ja. Undrar hur det skulle se ut om jag gjorde så här. Ni vill. Det ser ut som en fängelse. Nej, men det kan bli snyggt om du sätter lamporna där. Eller vad sa jag, inte lamporna, men... Fönstren. Glas. Faktiskt. Det kan nog bli snyggt. Tror du det ska vara glass pane eller bara glas och vilken färg? Vi kan pröva. Vilket av dem? Vi kan pröva. Vi kan pröva. Men det jag tänkte på, okay, på lamporna då. Ska vi sätta såna där små fina trapdoors och så på. För det tycker jag är sexigt. Alltså ovanpå, så att de liksom... För då kan vi bara använda vanliga glowstone. Så kan man sätta någonting fint över bara, så att det inte... Fast, alltså, du använder den i TGQs texture pack? Nej, det gör jag inte. För redstone-lamporna är mycket snyggare då. Okej. Okay, för de liksom är så här stora vita prickar. Ja, okej. Okay. För jag brukar alltid vara jättelullig och bara ta typ glowstone och sen sätta en trapdoor ovanpå så att det blir fint. Ja, jag vet vad du menar, för glowstone är inte fint. Nej, glowstone är inte jättefint. Inte om du ska göra lampor. Nej. Då ser det lite mongo ut. Så det är så. Ja. Så det är så. Nu ska vi gå och hämta lite sådana där fanskap. Såna där fanskap. Kommer du här? Ja, men jag är med. Vänta. Det bara är jättelaggigt för mig. Varför har jag fortfarande uppe den där grejen som vi... Nej! Vad gjorde jag nu? Oh shit, jag savade en screenshot. Herregud. Varför gjorde jag så? Du bara... Jag fick en vacker bild. Det här huset tydligen var inte glatt. På min... Nej, det är mycket får och kycklingar här. Så ja, en dålig dator går inte hit. Det kanske är dumt att ha en butik där det är så. Där liksom genomleden typ. Nej, kanske inte det bästa. Kanske inte det smartaste. Jag går tillbaka. Jag har inget glas. Ja, men då får vi väl skaffa sand.
Det var inte så jävla svårt. Nej, jag vet vad det kan finnas. Jag dödar av lite kycklingar här. Jag gillar detta. Att det står jobbmöjlighet, designa denna tunneln och sen lön beroende. Jag gillar inte att ta emot beroende liksom. Det beror på hur snyggt man bygger. Jaha, okej. Okay. Tänk om de anser att det var jättefullt. Då behöver vi gråta. Så, du kan få ett drogberoende. Ja, precis. Du kan få ett drogberoende, koffeinberoende eller något annat beroende. Spelberoende passar om vi har en gambling precis bredvid. Ja, det var perfekt. Helt underbart. De har tänkt på allt. De har tänkt på allting. Den här tunneln skulle bli vacker. Det skulle bli vacker, men sen så kom du in i bilden. Ja, men förlåt. Förlåt mig då. Det var så lite. Jag skulle byggt den i TNT. Om jag var och man måste springa förbi med flinten stil. Liksom. Eller det är så här pressure plates där inne. Så ska man hoppa i en bana. Åh, gud. Det hade varit bra. Ja. Det var fantastiskt. Jag behöver fler kistor. Åh nej, det regnar. Usch. Ja, du kan fixa det. Det finns en knapp som tar bort det. Va? Ja, om du går till det där vita stadshuset så finns det en knapp där. Varför är det magiskt? Det magiska stadshuset. Så råkar jag trycka på explode-knappen istället. Det finns inte TNT överallt. Även fast du tror det. Det hade varit fantastiskt. Det hade gjort så 100 gånger bättre. Alla bara... Pff, ups. Natt, dag. Gör inte det till natt. Oj, nej, stoppa solen. Mm. Ja, där fanns ju en som stoppa solen. Mm. Men jag hittar inte den som slutar regna. Den är... Hur ska jag förklara? Jag kan gå dit. Den är precis förbi den. Ja, men där står ju ingenting. Ja, där. Ja, men... Magisk pojke. Åh nej, nu blir det natt. Åh nej, zombie. Zombiepojken. Zombie. Zombiepojken. Jag tycker om dig. Kom och döda mig då. Usch. Kom då. Ja, krama mig. Nej, jag brinner! Här, drick! Va? Nej, men jag är inte eldigt längre. Men tack. Nästa gång du brinner. Nästa gång jag brinner, för det ska hända så ofta. Den här ändrar vi ju såklart ut efter... Ja, precis. Det var det jag tänkte. Matematiken. Enligt matematiken. Nu har jag ingen mer sten. Så här blir nog en bra, eller hur? Ja! Jag kanske skulle grilla mer sten. Nej, det finns. Ja, men det finns sten. Det är lite hemskt. Jag borde ge Marcus några diamanter. Jag typ tar ifrån honom. Haha. Om han kommer att märka det. Han har så många kistor. Ja, då ska du se hans kistrum. Han kommer aldrig märka om du tar någonting. Så det är bara till att ta för sig. Jag bara tar hans diamanter. Och ja. Somliga behöver det bättre. Somliga behöver det definitivt bättre. Jag har mer diamanter än honom. Jag bara, nej. Du bara skiter i det och kör. Ja. Ja. Nej, Hup. Nej. Ja, vad bra, du använde en pickaxe. Jag bara, nej! Det hade varit dumt annars om jag stod och petade på den typ i en halvtimme. Och sen bara, puff, gick det sönder. Oh, no treasure!